addera och subtrahera oliknämniga bråk är klart besvärligare. Man måste nämligen göra dem liknämniga. Sen först kan man addera eller subtrahera. Om vi till exempel har 5 och 3 fjärdedelar plus 2 och 4 femtedelar. Då måste vi göra de här fjärdedelarna och femtedelarna liknämniga. Och där är ju enda metoden att förlänga med den andras nämnare. Så jag förlänger det första bråket med 5 och det andra med 4. Heltalet påverkas ju inte alls av den här förlängningen. Det är bara bråkdelen man förlänger. Och då får vi först 5 och 15 tjugondelar och det andra blir 2 och 16 tjugondelar. 5 plus 2 blir 7, 15 plus 16 blir 31 och 31 tjugondelar är ju mer än 1, så vi måste flytta över en hel till den där sjuan som blir 8 och då blir det 11 stycken tjugondelar kvar. Vi tar ett till exempel. 25 och en fjärdedel minus 14 och 5 sjättedelar. 4 och 6 finns båda i tolvans tabell, så det räcker att förlänga till 12. Vi behöver inte förlänga med den andra nämnaren till 24, utan det räcker att förlänga första med 3 och den andra med 2 så att vi får tolftedelar. 25 och 3 tolftedelar minus 14 och 10 tolftedelar. Och nu ser vi att 3 tolftedelar räcker inte till för de här 10 tolftedelarna. Och nu har vi också så stora tal att det här ska vara jättejobbigt att göra till bråkform. Börja nu ta 25 gånger 12, det är lite jobbigt. Så enklare att vi igen gör bara det här lånet. Vi lånar en av de där 25 till bråkdelen. Och då blir det 24 hela kvar. Och 3 plus 12, alltså 15 tolftedelar. Så vi får 24 av 15 tolftedelar minus 14 och 10 tolftedelar. 24 minus 14 är 10, 15 minus 10 blir 5, så vi har 5 tolftedelar. Men det är just det här som gör att addition och subtraktion med bråk är ganska jobbigt. För man måste göra dem liknämniga, det är inte så ofta de är det från början. Så det här att göra liknämnigt gör att addition och subtraktion av bråk är ofta ganska mycket arbete och det blir många steg.